GP-platserna besatta. Och Champions League-gruppspelet igång. Det här är Volleykanalens weekly update. Hej och välkomna till en julinducerad upplaga av Weekly Update. Eller det blir väl mer av ett monthly update med tanke på frekvensen hittills den här säsongen. Eftersom det är jul så är det så här års förstås också två saker som dominerar nyhetsflödena. Grand Prix-kvalifikation och europeiska kupper. Och vi börjar på hemmaplan där de åtta Grand Prix-platserna nu är slutgiltigt utdelade. Och på såväl dam- som herrsidan blev det en kamp in på målsnöret om den sista platsen. I alla fall i teorin. På herrsidan hade Lund chansen att avgöra på egen hand i helgens första match där en trepoängare räckte för att säkra platsen. Och efter 3-0 mot seriejumbon Uppsala spelade det inte så stor roll att närmsta konkurrenterna Floby också vann med 3-0. Utan Lund gjorde Hylte Halmstad, Falkenberg och Habo sällskap i Grand Prix-kvartetten. Och så här gick det i helgens alla herrmatcher i elitserien. Lund-Uppsala 3-0. Floby-Vingåker 3-0. Hylte Halmstad-Uppsala 3-0. Falkenberg-Sollentuna 2-3. Och Örkelljunga Rig-Falköping slutade 3-0. Och det ger den här tabellen efter att halva serien är spelad. Hylte Halmstad håller formen från tidigare säsonger och är obesegrade i topp. Medan skiktet strax under är jämnare än på länge. Uppsala har det desto tuffare och ser i dagsläget ut att få förbereda sig för eventuellt kvalspel i vår. Den sista kompletterande matchen i den tionde omgången mellan Hylte Halmstad och Habo spelas på onsdag. På damsidan fanns det också en kvarvarande GP-plats att dela ut inför den här helgen. Topplagen Ängelholm och Örebro har sedan länge varit säkra GP-deltagare i år och får sällskap av sensationslaget nykomlingarna Göteborg. I kampen om den fjärde platsen var det fördel Linköping som bara behövde vinna mot Rig-Falköping för att säkra fjärdeplatsen i tabellen. I och med Linköpings 3-0 på hemmaplan i helgens första match var den GP-kampen också ganska snabbt avgjord. Noterbart i årets upplaga av Grand Prix är att regerande mästarinnorna Hylte Halmstad landar på en femte plats i tabellen och har därmed inte chans att försvara sin titel från de senaste två åren. Och så här blev matchresultaten i damernas elitserie. Linköping-Rig-Falköping 3-0. Iksu Sollentuna 1-3. Lund-Hylte-Halmstad 0-3. Gislaved-Örebro 0-3. Lund-Värnamo 3-0. Och Ängelholm-Göteborg slutade 3-0. I tabellen är Ängelholm och Örebro i särklass medan Iksu har det allra jobbigaste i bottenskiktet med endast två setsegrar totalt på 10 matcher och verkar också få ställa in sig på att försvara sin elitserieplats i slutet av säsongen. I förra veckan startade också gruppspelet i Champions League och Anna Haaks Mulhouse förlorade i grupp A mot polska Rzeszów med 0-3 medan Isabel Haaks Conigliano i samma grupp besegrade ungerska Vasas Obuda i tre raka set. I grupp D förlorade Hilda Gustafssons spanska lag Harris från Teneriffa med 0-3 mot turkiska Fenerbahçe. Nästa Champions League-omgång spelas 20-21 december och då blir det bland annat systerkamp för tredje året i rad när Bella Haaks Conigliano kommer till Alsace och möter Anna Haaks Mulhouse. Och för Isabel Haaks del väntar emellertid ett klubblags-VM härnäst. Herrarnas klubblags-VM avgjordes ju nu i den gångna veckan med italienska Perugia som segrare efter 3-1 i finalen mot landsmännen Trentino och med brasilianska Sada Cruzeiro på tredje plats. Och nu på onsdag inleds damernas upplaga med Haak och Conigliano som en av favoriterna till titeln. I vanlig ordning i konkurrens med turkiska Vakifbank. Och med det så rundar vi av för den här veckan. Ta nu väl hand om er och på återseende.